Succén för dansk TV fortsätter. En exportvara fullt i paritet med Lego, fläskfilé och hepatit. Och i år satsar vi på SVT ännu hårdare på det vire och röde. Ni kommer väl ihåg succéer som Borgen? För helvete med! Du får passa dig käft! Det är jag som är statsminister! Jag ska bolla med dig, din kuse! Fuck dig! Nej! Fuck dig! Och i nya säsongen av Bron får vi se ännu fler scener med en valiumproppad Saga Norén och den alltid lika sympatiske Martin Hröde. Har du sovit under en bro i natt igen, eller? Jag ska snacka med min friend på min computer och min mobilfon. Och druckit lunch också, hör jag. Käften! Ni danskar är så kontinentala. Alltså, vem är du? Du är som en robot, en fucking Steve Svensk. Har du sett mig pusha? Jag är så relaxed liksom. Till er tittare stora glädje har vi plockat några nya fina russin ur den danska tv-harskakan. Danska antikrundan, vad är den där? Är hetlevrad underhållning på rotvälska, fullspäckad med räknord som bara en riktigt redlös förstår. Ja, så, vad är den väl? Ja, det vet jag inte. Havpris? Havpris? Ikke havfing? Ja, måske 95. Eller 72, 5 tredjedels fjerds fløde med et flæskesteg, 72, 5 sort, 70 røde hvide steg. Det var godt. Ja, det er meget godt. Det er kinesisk. Men såklart också mer matlagning. Och den här gången med den ekologiska kocken Pernille som kommer med nya tips på vad man ska göra med salmonella smittat kött. Ja, så då har vi då det första köttet här och då ska vi ta fram den stora köttbiten. Det är roadkill så det är bara att lägga den rakt ner i den skål. Sen kan ni ta en liten klick butter och det kan ni bara smöra in på den roadkillen. Sen ställer ni bara in den i den vaskmaskin i en halv fjärs ungefär. Sådana är det klart, sådana är det dejligt. Ja. Så gillar du också frejdigt sluddrande danskar, korka då upp elefantölen, koka pölsekorven och titta in på nya SVT Danmark.